Det är bara god natt nu. Ja, på lösen. Ja, på helt psykedeliskt. Du slog med. Han var ju inte så farlig, sa han ju. Det bästa är att du alltid håller på med det. Nu går den natten. Nu får du rätt. Det böcker. Ja. Så är det. Tack. Resumé, vad tycker du då? Ja, vad tycker du då? Ja, en bra.